Tjenare och välkommen till en helt ny video! Nu är vi här och ska köra fotboll och vi ska köra många challenge. Ja. Och det här var det jag berättade. Det här kommer komma i två kanaler, min kanal och hans. Ja. Så och sen, ja, vi kan köra fotbollschallenge. Så han har inte typ gjort två challenge på min kanal och nu kommer en till. Ja, typ alltså. På en andra kanal, det rimmer sektorn typ många en fotbollskanal. Men nu ska jag, min första fotbollskanal här. Jag ser så mycket ut. Ja. Nu ska Meron köra lite, bara testa lite crossbar. Så, ja. Volume ska man göra istället. Ja, här är crossbar. Förra gången satt jag. Ja, det är V2S gjorde så. Och han heter Harry. Och så kommer det här imorgon. Ja, i Kina. Där kom en av dem till Brasilien. Ja, andra. Ska de röra? Första challenge så ska vi köra woodwork challenge. Ja, det döms till att man ska träffa ribban, stolpen och stolpen. Och om man träffat alla dem, den vinner. Ja, och sen kanske ska man få ett straff eller något, men vi får se om vi hinner. Så ja, ska med dem börja. Ska med dem börja köra sitt första skott. Round så jag börjar med högra stolpen. Ja, det är den alltså. Du har missat faktiskt. Simon, du så. Jag vill inte ha den. Jag kör vänstra stolpen. Okej, okay, nice. Oh, nära! Skott. Ja, nu kör jag med den orangea bollen. Nu kan jag köra lite jord på det. Jag kör röra bollen på. Crossbar. Oh my fuck. Oh my days, vad nära! Ja, nu ska nästa köra skjuta ytter på ribban. Ytter, okej, nice. Kör då. Träffat en, och nu ska man redan köra. Ja, jag kör högra, eller vänstra så. Det är bra straff. Ni är bra krysset. Högra stolpen. Högra stolpen? Yes. Ja, vinden låter lite, men... Till mig, nu är det med oss tur. Nu räcker det, nu tar jag det jag gör bäst på. Den lättaste. Hur kan jag missa den? Nättocket! Ja, det synes. Nej, vi kör. Jag ska bara härma all dig, men jag ska köra crossbar. Det är första. Ja, första crossbar. Crossbar, okej. Ja. Ja, det är synd med dem. Den är stor. Ja, den. Okej, vad ska du köra? Jag kör om det. Ja, ah, just det. Haha, gel. Vänta, vänta. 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 3-0! Vad gör du? Skriva då! Du vann! Jag vill inte ha straffet. Yes. Vänta. Hans målgest. Oh my god, oh my god! Okej, nu ska han få rövdunk. Men det sista han gör att skjuta. Vad ska du göra? Skjuta mål. Mål. Den där målet. Kör! Okej, det där var ett sämsta mål. Jag måste köra, så. Ja, nu ska han få rövdunken. Hur många skott? 3 skott är det. Va? Eller? Va? Ja, jag tror att han vann med 3 poäng. Så att... Ja, vi kör med den här bollen, för den här bollen gav mig tur. Ja, men då kör vi. Tuffa. Nej! Åh, min fel!
ett ont på första. Ja, men ett skott bara. En träff. Jättebra. Nu ska vi köra lite inläggar. Ja, vi ska försöka göra mål så. Jag kör inlägg och sen vi ska bara nudda bollen med en gång. Och one touch, det är det som jag säger. Ja, one touch. Så, ja, och vi sätter den så byter vi spelare ut. Så jag inlägger på handen. Så han. Så han jag börjar och var här. Ja. Så, let's go. Jag har målet. Ja, men det här glömde jag säga också. Ja, den som, vi ska försöka göra mål till två, så kör vi. Ja, alltså nu har vi rinna oss. Oh! Hur vågar du göra det där? Men det var elegant, men sen fick jag lite ont i huvudet. Men det var i alla fall bra. Nu ska han köra. Ja. Kanske om för det en dålig inlägg. Ja. Är du beredd? Fortare! Nu är vi perfekt! Båda har gjort ett mål och nu ska de upp till två mål. Så jag ska göra sista mål. Så, nu får han missa sitt mål. Var inte det för hög? Då kör vi! Nej man, kom igen, ta dem! Är du beredd? Haha! Gina! Ja, då kör vi igen då. Skulle hoppa att det. Jag vågar inte. Nu är det Rimon igen. Nu är det Rimons tur. Så kör vi. Är jag beredd? Ja, just det. Vad fan går jag? Dubbel tre då. Ja, ah, nice. Du har hajpat. Svara. Nej, vad nära det var. Det kom på ribban när jag nickade. Ja, det är där vi hörde. Men nu är det med oss till. Robot dance! Ah, han satte den! Ah, vilken lätt på nättaket! Ja, men i alla fall, det var nästan lågskott, men det var i alla fall bra. Och nu är det Rimons tur och som vi sa skulle båda ska göra två mål för att vinna. Ja, det är liksom tillsammans, det är inte så här fight. Ja, men Rimon kom igen då. Rimon the king. Kom igen Rimon. Tack för att ni kollade. Jag hoppas att ni gillar videon här med fotbollskärmt och sånt. Så glöm inte att prenumerera, likea, kommentera och dela med vänner. Så vi ses i nästa video. Och den här kommer på våra kanaler. Så ja, då ses vi på nästa.